Claes Eklund är en person vars genuina kunskaper i ekonomi är omvittnade både nationellt och internationellt. Claes Eklund har en unik förmåga att förklara komplicerade ekonomiska sammanhang. Han är en engagerad föreläsare och lysande skribent. Han har såväl djup som bredd. De ekonomiska teorierna har han utvecklat i sin numera klassiska bok Vår ekonomi samt i många andra verk. Andra stora ämnesområden han behärskar är miljö, utveckling i Kina och nu senast innovationspolitik. En värdig vinnare av årets ekonom i Skåne som dessutom har